Berens affär är 4-0, ni går ut och gör jobbet idag. Får de där tre poängen, vad säger du om matchen? Ja, tycker vi hade lite tufft i början. Fick inte igång vårt spel riktigt, men vi kom igång bra i andra halvlek och gör fyra fina mål. Så. Vad säger du om din egen insats då? Du kommer runt, ligger väldigt offensivt på vänsterkanten. Det var Saxo, antar jag? Ja, det var det ju. Vi skulle ha mycket inlägg och vi hade snackat om att om yttermittfältaren kommer in så skulle jag komma runt på kanten. Liksom. Och det gjorde vi, så det var ju bra. Men ja, som sagt, jag hade lite tufft i början, men kom in i det. Är det viktigt att få de här matcherna i landslaget, även om det kanske är mot lite sämre motstånd? Självklart, alla matcher är viktiga att spela för oss unga som inte har så många landskamper. Man lär sig mycket. Ni möts av lite busvisslingar, lite spridda applåder sådär när ni går ut för halvtidsvilan. Vad pratar ni om i halvtid? Nej, vi pratar om att vi var tvungna att slå lite längre bollar kanske. Och bakom deras backlinjer där var svaga och kom runt mer på kanterna. Och det gjorde vi och då började målen trilla in. Så. Vad ska du göra nu? Nu har jag semester. Vad ska du göra för då? Ta det lugnt. Var hemma i Lund och var med familj och vänner.